Vi överlever inte själva. Ja, vi visst. Jag lovar. Men tänk på de andra. Hur ska de lösa allt med vatten och mat? Tänk om någon skadar sig, Nathan. Hur ska de ta sig tillbaka då? Taylor! De löser det. Det är lugnt. Kan ni lyssna? Jag gjorde ett arbetsschema. Det blir faktiskt inte så svårt. Vi behöver bara dubbla... Nej! Va? Jag håller alltid med för att jag bara är ett barn, men... Vi ligger illa till. Jag är rädd. Vi borde inte ha delat upp oss. Det är ingens fel att det blev så. Jag tycker det här är allas fel. Jag tycker det är Daleys fel. Va? Det här är ditt fel. Jag har inte lust att lyssna på dig längre.